Välkommen till del 3 av dahlior ifrån frön. Nu har dahliorna tittat upp och jag tänker visa hur jag har mina dahlior nu och ge lite tips till dig hur du kan ha dina dahlior som har kommit upp ifrån frön. Och idag är det den 27 april, alltså det har gått 17 dagar sedan jag gjorde sådden och nu ser det ut så här. Så här ser det ut nu. Det ser jättefint ut i alla backarna. Det är bara den sådden i pluggbrätte som inte blev lika fin som de i backarna. Jag förstår inte varför inte den ville lika bra som det här. Men jag är glad att jag körde på stort på det sättet jag alltid gör. Men här är i alla fall dahliorna. De har kommit upp så här mycket och är jättefina. Så nu har jag dem ute här i mitt tunnelväxthus på dagarna. Och tar in dem i hallen på nätet, så jag bara staplar backarna på varandra och så bara ställer in dem på vårt hallgolv så får de stå där. Och sen på dagen så, eller på morgonen så bär jag ut dem hit igen bara för att skydda dem från frosten. För den här brättet som jag gjorde med dahlia som inte kommit upp så bra, den har jag provat att ha kvar här ute som ett test då i växthuset för att se om jag kan skydda från frosten med bara fiberduk. En del plantor har klarat sig, men andra har frusit sönder och ser ut så här. Som den här, vi kan titta nära på den. Som den här, den har frusit, men jag kan se emellan här nere att den faktiskt fortfarande lever, så att den får vara kvar för att den kan komma igen. Det är lite grönt här nere. Hade jag inte haft tillgång till mitt tunnelväxthus så hade jag använt söderläget på mitt hus och ställt dahliabackarna emot så här. Och så hade jag i början haft fiberduk på för att skydda mot den absolut starkaste vinden och det starka solljuset, så att de inte liksom bränns av solen eftersom de inte är vana vid så starkt ljus. Och hade jag haft dem så här hade jag också haft koll på vädret så att det inte hade blivit hagelstormar, ösregn eller jätteblåst, för det kan verkligen ta sönder såna här planter. Och då fiberduk på om det är jättefina soliga dagar. Så det här är också ett alternativ att ha sina dahlior nu så här på våren. För det absolut farligaste för dem är ju frosten. Och den kommer ju ofta på nätterna nu. Så därför de ska bäras in och skyddas någonstans. Som hos mig är det ju i hallen. Har du inte möjlighet att ha plantorna så som jag har dem eller skyddat ute på något bra ställe eller något utrymme så, då kan man ju faktiskt ha dem under växtbelysning tills du har tid att kunna ha dem ute på heltid när det är fritt från att få frostnätter. Så ett alternativ är också att låta dem vara kvar under växtbelysning så att plantorna inte blir långa och sticker iväg och alltså blir långa och rangliga och lätt kan gå av, utan då är det bättre att ha dem svalt under en växtbelysning, till exempel som jag nere i en källare så här, så att de blir knubbiga och får tillräckligt med ljus. Ett annat tips då om du inte har ett tunnelväxthus och inte vill ha dem åt södersidan på vägg eller under växtbelysning, det är faktiskt att köpa ett sånt här litet växthus som finns på bland annat Biltema. Det här är nog det största de har för 500 kronor, men det finns mycket mindre som du bara kan ställa mot husväggen där du kan skydda dina dahlior inifrån vind och kanske inte för stark sol, utan du måste ha fiberduken på i början för att vänja plantorna. Du får helt enkelt ha koll under fiberduken i början när det är stark sol om du ser att dahliorna blir ledsna. Då måste du ta in dem igen och låta dem få återhämta sig för att vänja dem igen. Känner du att det är någonting du ändå undrar över så kan du ju kommentera under det här YouTube-klippet, eller om du är en av dem som är med på min mejllista så skicka tillbaka till mig på mejlen så svarar jag där om det är någonting du känner dig osäker på. Så vi syns snart igen när de har vuxit lite till och det är dags att börja ge dem näring. Så lycka till nu och vi hörs snart igen. Hej då!